Det är så härligt att få köra med Soraya igen. Det var ju över ett år sedan vi körde senast. Och Soraya har varit hemma med barn här ett år. Och du har inte fått det här tjatet än. Kan jag inte få en liten hund, eller? Nej, hon har lite svårt att prata än så länge. Så att vi väntar lite med det, hoppas jag. Mm. Just det är nu, mycket mer mer sånt liksom. Just nu pågår en så här intensiv lobbykampanj hemma för att skaffa hamster. Ja, okej. Okay. Nej, men då röstar jag med på hund. Och apropå hund så kommer ju... Det här är en stor dag i Nyhetsmorgon. Ja. För att lite senare i programmet så kommer ju äntligen lilla Nymos lilla valp få sitt namn. Och vi kan ju inte kalla den här stackars valpen för lilla Nymo i all oändlighet. Men Axel, du har ju ett jättebra förslag på vad den här hunden ska heta. Ja, men gå på en klassiker. Bob. Det är alltid skönt. Bob. Bob. Ja, Bob. Ja. Det är så här, Bob. Bra namn. Mm. Varför är det ett bra namn? Ja, det är kort, koncist. Kort och koncist. För det där är lite intressant. Fredrik Sten kom ju hit och vi pratade med honom just om det. Om det liksom finns någon regler kring om hundar, alltså när man ska döpa en hund. Om det ska vara enkelt att kalla på om dem. Om den får att det ska heta vara Bob. Vad säger traditionen? Vi måste gå tillbaka. Det blir intressant. Lilla Nymo Junior. Bob är ditt förslag, Linda. Nej, men Mini såklart. Mini? Ja. Det blir ju en ganska stor hund där så småningom. Vi ser ja, samma problematik som en lilla. Det är senare problem. Lilla Mini kanske? Det här kan spå ja. Ut mest. Ja. Vi har fått tusen junior. Junior. Ja. Jag säga, lilla Nymo Junior. Ska vi fokuserar ganska mycket på storleken på den här valpen så länge. Men vi ska säga det att det är inte bara ni som är engagerade i detta utan även våra fantastiska tittare. Alltså, det har kommit in över 1000 namnförslag till den här lilla plutten. Vi ser några av de här. Jag tycker personligen att Jeffo är väldigt roligt. Ja, men det är ett kul namn. Jeffo är jättebra. Kiwi tycker jag är bra också. Du, jag var hemma hos Camilla Thulin en gång för många år sedan. Hon hade 200. De hette Anders och Åke. Hon ropade på Anders och jag trodde hon ropade på mig. Det har faktiskt hänt mig också. Soraya är inte ett jättevanligt namn. Så träffade jag en labrador som hette Soraya. Och då sa de som jag var på middag och sa, Soraya, sluta slicka mig på fötterna. Och då var det hunden. Som tur var. Det var ganska roligt. Jag sa det. Hur som haver. Vi ska inte bara prata om lilla Nymos namn, eller? Det är lite andra saker som händer denna morgon också. Eller hur, Axel? I sporten. Ja, precis, sport. Vi har haft en kille som har avgjort i en NHL som har tagit Washington till Stanley Cup-final. André Burakovsky, Lillburra. Pappa Robert var en klassisk hockeyspelare. Ja. Han gjorde 2 mål och tog Washington till final. Ja, men det är inte illa. Nej, fantastiskt. Nej, fortsätt att vinna med Anders. Det var så kul kanske. Och så har vi väder också. Ja, väder, sol och värme. Men det här torra vädret har ju gjort nu att det är mycket, mycket torrt ute i skog och mark. Så det ska man tänka på. Mm. Om man får vara försiktig med. Vistas utomhus. Nej, det är bra så. Ni heter sport och väder helt enkelt. Tack så mycket för detta kompisar. Och som sagt, lite senare så kommer vi att avslöja vad lilla Nymos valp kommer att heta.